Nu är man. Det är så, man har varit med i liksom en blandning av en brakfest och en bilolycka. Jag har aldrig varit så nervös inför någonting. Och just nu känner jag att det här är någonting vi kommer bära med oss för resten av våra liv. Lite väga här! När jag vaknar imorgon så kommer jag ha en lång minneslucka och behöva ringa någon och fråga, vad fan var det som hände igår? Det var utmattande, skrämmande och befriande. Jag kommer inte med mig fruktansvärt mycket från den här upplevelsen. Det är helt galet, men nej, jag kommer ha med mig mycket gott härifrån. Det som jag tycker var häftigt med den här upplevelsen, det var att hitta tillbaks till någon slags ursprungligt i att hålla på och skoja och fåna sig och tramsa. Så här galet håller man inte på. Så här ser inte rummen ut som man lämnar. Det här är loll. Det är någon slags trauma som vi har gått igenom. Yeah!